Snart stundar valet. Det är inte så mycket att göra det. Det är ju spelsregler. Idag skulle jag nog gissa på att det nog handlar om att det är Harriet eller jag som åker hem idag. Och jag kan väl bara hoppas att han gör ett val så han inte sitter där sen och ångrar sig. Igår kväll hade jag gjort ett val. Mitt i natten hade jag gjort ett annat val. Och nu så tyckte jag hade ett annat val igen. Så att det här är verkligen inte lätt. Ännu en vacker dag på Öland. Hallå där. Hej. Tjenare. Du har fått färg. Ja, vi har ett fint väder. Fint väder, ja. Ja. Och hur mås du då? Ja, det. Efter omständigheterna väl. Idag är det ju var igen. Ja. Och det är knepigt, må du tro. Så berätta hur du tänker då. Vad har hänt sen sist jag var här? Det verkar ha varit omtumlande. Ja, det har varit bra stämning har varit. Men sen så har man märkt av en rivalitet nu, vilket jag tyckte inte märktes förut. Och är det obehagligt det? Ja, det är alltså det anstränger harmonin, visst är det så. Mm. Samtidigt som du också visar på att de är intresserade på riktigt. Ja, eller hur? Ingen rivalitet ja, men som, ju som vanligt, va? Finns det två sidor av myntet. Ja. Oj. Ja, den här gången handlar det mycket om magkänsla kan jag säga. Ja, det är bra. Den gillar jag. Det gillar du, ja. Ah, ja, men hur som helst, du har bestämt dig. Och jag är jättenyfiken på att träffa tjejerna. Så kom nu så går vi och snackar lite. Jag skulle vilja stanna kvar ett tag till och lära känna dem lite till. Hur det än blir så blir det en överraskning. Jag har packat. Jag är beredd på allt. Oj, idag var ni inte lika muntra. Är det stundens allvar eller är det något som har hänt? Nej, det är stundens allvar. Ja. Känns lite vemodigt. Ja. Mm. Men så du vill inte att det ska bli färre tjejer på våren? Jag vet inte just nu. Men hur är det då med rivaliteten? Den måste ju infinna sig i stundtals. Nej, inte vad jag har känt alltså. Nej, jag har inte heller känt det. Det är bara Bengt som känner det då. Vänner. Men om du då får välja, skulle du inte bara vilja få vara själv då, från och med nu? Jo, faktiskt. Ja. Självklart. Men inte du, Maria. Du skulle hellre vilja att ni är allihopa. Klart, jag skulle vilja vara ensam. Ja. Jag får vara lite diplomat också. Ja. Just nu i denna stunden så skulle jag nog gärna vilja vara kvar. Allt som händer gör att jag blir mer och mer nyfiken. Jag känner mig väldigt varmare för honom. Det är... Ja, det gör han. Ja, men då gör vi så här att... vi gör det helt enkelt. Bengt får bjuda in två av er. Ja. Ja, vi sitter ju alla i samma båt. Och jag har sagt att jag vill ha en first mate. Så, vad säger du, Harriet? Gärna det. Härliga tider. Nu behöver vi en till vid årarna. Nej, men varför blir du så rörd nu? Så ja, men det är ju häftiga grejer, förstår du väl? Inte ska du gråta. Det gör väl inte? Nej. Fina du. Ja. Så vi behöver någon till här som kan vara kvar ombord. Ja. Jag tänkte fråga då. Mariette. Stannar du ombord? Ja, tack. Härliga tider. Ja, det var jobbigt för dig och det kanske är lite jobbigt för dig också då, Elisabeth. Ja, men jag tycker ändå att det är hans svar, va? Och det, man har ju inte nått den här djupa förälskelsen. Så det är mer mogna beslut det här, tror jag. Eller det är ju så. Det känns bra, därför att det har ju inte vuxit fram så stora känslor. Utan det är ju mer på en kamratskapsnivå. Det var det värre om man var dökär igen och måste lämna gården. Jag tror att jag fick lämna gården därför att jag har för stora kunskaper.
Och så är jag stark, väldigt stark kvinna. Han vill ha någon som han kan omhulda. Det var en jättefin tjej alltså. Hon hade så mycket vettiga grejer att säga. Men på något vis så ser jag fram så mycket emot vad som kommer att hända med Harriet och Mariette nu. Elisabeth tenderar att fylla upp huset rätt så mycket. Och nu kommer de två andra tjejerna definitivt att få mer utrymme. Jag tror inte han har gjort rätt val i ena kvinnan. Nej, jag kan inte säga någon namn. I feel so far away from love, 'cause I can never get enough.